Så hittills i din utbildning så har vi väl egentligen kikat mest på mikroekonomi och makroekonomi. Och nu är vi inne på den här internationella ekonomin. Men sen finns det ju massor med andra delområden som du med tiden kan nischa dig på och bli specialist på. Så att du kan hålla på med utbildningsekonomi till exempel, utvecklingsekonomi, fattiga länder, hur ska de göra för att bli rika. Du kan bli brottsekonom eller finansiell ekonom eller arbetsmarknadsekonom eller mängder av andra saker. Och miljöekonom, det är en sån där relativt stor del i nationalekonomin numera. Så att vad ska man göra för att rädda miljön helt enkelt? Och jag tänkte snacka lite om det i samband med den här internationella handeln. Så att är det så att globaliseringen leder till bättre eller sämre miljö? Och i det stora hela så finns det inga tydliga tecken på att just internationella handeln är det som ökar miljöproblemen. Och det finns massa olika förklaringar till det, men du får tänka liksom att en effekt av internationell handel är ju liksom att vi ändrar produktionsmönstret utifrån till exempel våra komparativa fördelar. Så att det är klart att om vi har vår komparativa fördel i produktion av väldigt enkla varor, kanske för att vi har massor med lågutbildad arbetskraft, då är det ju den sektorn som kommer växa i landet när vi går med i den här globaliseringen. Och den produktionen kanske är relativt miljövänlig. Man sitter där och väver sina mattor för hand till exempel. Så i så fall så kommer ju den effekten, allt annat lika, leda till att miljöproblemen minskar i det landet. Medan andra länder kanske har sin komparativa fördel i produktion som är ganska miljöovänlig. Då kommer ju ökad handel, allt annat lika, leda till större utsläpp där. Men dessutom så finns det andra effekter här. Handel gör att vi blir rikare. Kakan växer. Vi producerar mer. Så att det i sig tror man ju är negativt för miljön. Ökad produktion i sig leder till större utsläpp. Men dessutom så får vi liksom en slags inkomsteffekt här. Att vi blir ju faktiskt rikare tack vare globaliseringen. Och du kan tänka på en ren miljö som en normal vara. Det är liksom någonting som vi vill ha mer av när våra inkomster stiger. Så att när vi nu tack vare internationell handel blir rikare, så borde det leda till att vi verkligen uppskattar. Vi vill liksom köpa oss en bättre miljö. Så det i sig kan leda till att miljöproblemen minskar på grund eller tack vare den här internationella handeln. Så att kursboken skriver massor om det här. Huvudsaken är att du förstår att handeln har de här tre olika effekterna. Så att det är svårt att på förhand veta vad som händer. Men om man går ut och mäter det här så kan man se hur de här typerna av utsläpp hänger ihop med till exempel hur rika vi är. Så att här har jag delat upp det i någon slags, tänk att vi släpper ut gifter i sjön. Och här har vi koldioxidutsläpp, global uppvärmning. Och här har vi mera sådana här luftföroreningar. Så att det man kan göra är att titta på de här tre olika sambanden. Och det man ser är ofta någonting sånt här. Att vid de här typerna av, tänk att man släpper ut bly i en bäck till exempel. Då ser man ofta att när vi blir rikare här så minskar de typerna av utsläpp. Så det där är ju positivt. Då borde ökad globalisering minska de här problemen. Men för många typer av utsläpp så ser det också ut så här. Det kallas för någon slags miljökusnetskurva. Vilket betyder då att när vi till en början blir rikare, då ökar många typer av utsläpp. Men sen kommer vi till en punkt här där ökad inkomst leder till minskad utsläpp. Så att det man egentligen vill veta då är ju om Finland till exempel ligger på den här sidan om vändpunkten eller på den här sidan. För det har ju en enorm betydelse. Om landet ligger till vänster här så kommer ju ökad tillväxt leda till ökad utsläpp. Däremot om vi ligger till höger om vändpunkten så kommer ju utsläppen minska när vi nu blir rikare. Så att i praktiken
Om du till exempel skriver en kandidatuppsats så kan du utnyttja att vi är bra på ekonometriska metoder inom nationalekonomi. Det vill säga att du får lärare i kurserna framöver att gå ut och använda material, datamaterial som finns över hela internet. Ladda hem enorma mängder data och sen använda datorer för att estimera, alltså att gissa hur de här sambanden ser ut. Så att du liksom rent praktiskt kan mäta sambandet mellan inkomst per person och mängden utsläpp för olika typer av utsläpp. Så att det här har man då gjort, och i boken så står det massor om det här. Så här är effekterna av Uruguay-rundan, som var ett sånt här frihandelsavtal där man liksom ökade den internationella handeln. Så här ser du till exempel utsläppen av de här. Där är den totala effekten att ökad frihandel ledde till att vi fick minskade utsläpp i Europa. Men ännu mycket mindre utsläpp i Östasien. Och så har man också delat upp det här och splittat den totala effekten i den här kompositionseffekten. Som handlar alltså att ökad globalisering ändrar vårt produktionsmönster. Så den effekten i sig här i Europa leder till att utsläppen ökar. Tänk Heckscher och Ohlin. Om vi har en komparativ fördel i de här tunga industrierna av någon anledning, så kommer ju den sektorn att växa när vi handlar mer. Så att det i sig gör att de här typerna av utsläppen ökar i Europa men minskar kraftigt i Östasien. Dessutom så har vi den här storlekseffekten, alltså att vi tillverkar mer, plus inkomsteffekten, alltså att vi blir rikare och därför kanske efterfrågar mer ren miljö. Så de effekterna här leder i sig till att det blir minskade utsläpp i Europa. Så totaleffekten är då att utsläppen minskar i Europa. Däremot här, östra Asien, så har de här storlekseffekterna och inkomsteffekterna i sig en positiv effekt på utsläppen. Att de ökar sin produktion väldigt mycket. Det i sig ökar förmodligen utsläppen.